Jag heter Lars Norrell, är 83 år och har sedan 15 år Parkinsons sjukdom. Ja, dans var vi, fanns ju med under hela, jag vet inte vad, sedan hela livet har väl dans funnits med. Med rytmisk musik och dansa till. Men det som är nu aktuellt och som vi pratar om, det är ju dans för Parkinson. Och det är någonting som jag tycker väldigt bra om. För att det, om man har en ganska avancerad Parkinson så har man också dålig koordination och rörelser och så. Och det ger Parkinson-dansen väldigt god träning i. Hitta så du tycker att du sitter bra på stolen. Jag heter Maria Ahlgren. Jag är 54 år. Jag bor i Örebro. Ganska centralt i Örebro, nere vid Stadsparken. Jag är danspedagog och dans för Parkinson pedagog också. Jag var en dansare som själv fick Parkinson som utvecklade dans för Parkinson. Och det är väldigt bra med just dans därför att all rytmik och sånt som finns i dans hjälper till. Vi pratade lite med Maria om vad man kunde göra som var bra. Ja, ni kanske kan vara med om dansen. Åh, herregud, har ni dans också? Ja, det vill vi absolut vara med om. Mm. Och då har den vägen har det varit. Men Parkinson-dansen går jag ju gärna till. För att jag tycker att hela kroppen mår bra av det. Det är skönt. Och det är det som är grejen också. Det ska inte vara liksom en gymnastik bara, utan de som grundar dans för Parkinson vill gärna att ledarna ska ha en dansbakgrund. Så jag tar med mig, men jag måste också kombinera det för den här målgruppen och tänka på vissa saker med balansen och ja, medicinering som de behöver gå ifrån och ta mitt under dansklassen och så. Man träffar andra som är i samma situation. Och jag tycker bara att det är bra både socialt och motoriskt och terapeutiskt kan man väl säga också. Det här är ju också ett sätt att träffas för våra deltagare. De lär känna varandra, de är i samma situation, de har Parkinson, de kommer hit för att dansa, men de är ju också... De är ju inte bara en dansdeltagare och någon med en sjukdom, utan de är ju också individer med ett långt liv bakom sig och som har behov av att träffa andra. Lasse, jag har varit väldigt aktiv i musik tidigare, spelat olika instrument, varit en duktig underhållare, det vet jag från jobbet. Vilket liv det alltid var när Lasse var med. Duktig vissångare, kunde hela den svenska visskatten och uppträdde mycket. Och det är tyvärr lite... Nu överdriver du allt lite. Nej, men så har det varit. Men nu är det inte så mycket, men du tycker det är roligt att se och höra visor. En studiecirkel som det här ju är på studiefrämjandet, det gör ju att även om det är jag och... min kollega som är ledare, så är ju alla deltagare är ju liksom delaktiga. Och att liksom få med dem. Det är inte bara jag som bestämmer kursen, utan jag får feedback från deltagarna. Och utifrån det så kan jag liksom göra andra övningar. Eller de är med och skapar också saker tillsammans där och då i rummet. Ja, målet med danserna, det är väl att... Ja, underhålla den muskulära funktion som man trots allt ändå har kvar. Och att försöka förhindra progression så mycket som möjligt. Jag får ta vissa hänsyn till det. Lite svårt att äta, handen skakar och så. Men... Nej, men det har faktiskt blivit bättre.
Du parerar skakningarna bättre nu än i början. Ja. Dansen för mig personligt betyder jättemycket. Jag ser det som det är den röda tråden i mitt liv. Jag har väldigt svårt att liksom vara utan dans. Det går inte. Jag har, ibland emellanåt i perioder i livet så kan det ju vara så att det händer mycket annat. Så att jag inte dansar så mycket. Då saknar jag det. Man har en progredierande sjukdom som man lär sig att leva med. Mm. Och håller sig aktiv och försöker att inte deppa till som jag gör ibland. Då får jag en knuff, en spark.